Hej alla tittare och välkommen till en ny video. Nu befinner vi oss i Grycksbo. Det är premiär här och under oss simmar stora fiskar. Jag har med mig en kompis här, Filip, som ni har sett i tidigare videor. Han fick ju en hel del lax och han är riktigt bra på fiske, så att jag tror att den här förstärkningen kommer hjälpa mig idag. Jag hoppas det i alla fall. Ja, så luta dig tillbaka så kör vi. Amen. Klockan var nu, kameraman? 7:30. 7:30, klockan 8, då är det startskottet för fiske, vinterfisket här i Grycksbo. Fisk finns det under oss, och väldigt stor fisk. Väldigt stor. Extremt stor. Frågan är bara om de är hungriga. Så det ska vi ta reda på. Nu har klockan slagit 8 och då får man starta. Så nu riggar vi på lite mangos och kör vi. Oj. Hej då. Just nu väldigt nära botten, så börjar hitta botten här. Där har vi botten. Trevligt. Jag kör en dess kanske. 2 dess just nu. Jag ska ta lite 3 dess. Så! Hålla still. Lite småryck. Får vi se vad som händer. Hade du en? Ja, jag hade en som pillade lite grann. Men som ni ser så fiskar jag väldigt, väldigt nära isen. Eller iskanten. Kanske det är som en melodi. Ja, ska se. Jag flörtar tillbaka den. Fan, Max, jag hade en sån här liten flört. Ja, bra. Så här långt in i gamet så har vi inte haft så jättemycket tur, om man säger så. Men våra grannar här, vi har ganska många grannar, har ju, en del av dem har ju fått tjäna på fisk. Kör du, jag litar inte på mig heller. Man hittar hålet. Där är det, pappa! Grattis. Det är den största jag har fått! Där. Så! Ah, hej då! Bra, åt helvete! Men det har bara gått en timme av dagen, så att kämpa på!
lite, någon buse var här under. På botten så. Jag får inte gå för nära heller. Sänk den lite. Nu är jag nästan på. Nu har vi nött ett tag på ett av samma hål. Så nu byter vi hål, får vi se om det blir bättre. Ja, när jag bytte hål så... Vad tog det? 10 sekunder kanske? Så small det på en rackare och... Vid första anblicken så kändes den inte så stor. Sen efter en stund så rusade den på som bara den. Fick nästan lite puls där och började känna att shit, kommer vi få upp den här? Sen när vi såg han sen vid hålkanten så var han inte så superstor. Här har vi den, en fin röding. Kämpat på väldigt bra. Och tog det när jag bytte hål? 10 sekunder? 10 sekunder. Så bara smack! Riktigt fin. Riktigt, riktigt fin. Kul! Kan han vara vägt? 800 gram. Ja, 800 gram kanske. Och då tänker jag så här, om den där gjorde mycket väsen, vad gör en 8 kilos? Alltså det här spöret kommer gå av på mitten. Och jag kommer också gå av. Så ja, vi är nöter på. Nu har vi bytt hål här lite titt som tätt, men då har vi bara bytt kanske, vad kan det vara, mellan 5-10 meter. Nu ska vi gå 500 meter och det känns ju, känns lovande. Får vi se. Och nu har vi bytt ställe här och nu är jag faktiskt lite hungrig och då plockar jag fram Real Tour mat från Fritid och Vildmark. Det här är ju bara att tillsätta varmt vatten så blir det riktigt gott. Så att nu äter vi och det brukar ju vara så att när man äter eller fikar, det är då det brukar smälla, så att förhoppningsvis så smäller det snart. Eller hur Filip? Jajamän. Men jag förstår vad du menar, alltså det är ju liksom just den här spänningen, man vet inte, det är ju liksom, det är ju ens. Ja. Som är lightscope. Det är liksom så här, då ser man verkligen realtidsfiske. Kolla, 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 kolla. Nu är det fisk. Nu är det fisk. Nu är det någon där. Kolla. Va? Var det bara en dröm? Jag skulle ju precis kroka på en stor. En dag kommer jag ta dig.